Hej hörni, välkomna tillbaka. Då fortsätter vi med konferensen här från PM och vänner i Växjö. Och vi har haft ett samtal precis som handlat om hållbarhetsarbete i restauranger. Kanske med betoning på lite mera fine dining kan man säga. Nu tänkte vi gå vidare och hoppa in lite mer mot det som vi kallar för snabbmat. Och jag som pratar heter Rebecka Önfeldt och är journalist och också engagerad i Reformaten. Och sen bredvid mig här sitter Olga Grönvall Lund som är Reformatens grundare. Vi är även med oss två andra paneldeltagare till det här samtalet. De ska få presentera sig alldeles strax. Men först tänkte jag bara prata lite om snabbmat här. För vi har ju en snabbmatsbransch i världen, men framförallt i Sverige, som utvecklas under de senaste åren i väldigt snabb takt. Ställena blir allt fler, utbudet blir allt bredare. Och svenska äter snabbmat för miljardbelopp varje år. Och snabbmaten ska väl ofta vara lättillgänglig och kanske inte för dyr. Och vi vill gärna kunna välja exakt vad vi vill äta och liksom när vi vill året runt. Det ska alltid vara samma utbud. Och vad är jag sugen på idag? Italiensk, vietnamesisk, pizza, hamburgare, falafel, indiskt. Ja, listan kan göras väldigt lång. Och hur kan man egentligen få då faktorer som snabbt och billigt att passa in i mer hållbara affärsmodeller? Kan man ens servera snabbmat som är bra för människor, djur och natur? Det är lite sådana frågor som vi skulle vilja reda i det här samtalet. Jag hoppas att våra två eminenta deltagare kommer kunna hjälpa oss med det här. Jag tänker att ni ska få presentera er själva. Vi kan börja med dig, Rune. Vem är du och vad gör du? Mitt namn är Rune Kalfansen. Och jag är kock. Jag kommer från Danmark men har bott i Sverige i väldigt många år nu mer. Och driver restaurang med min son Fabian. Och det senaste vi gör sedan 7 år tillbaka, det är Kalfa Hansen som ska vara snabbmat i våra ögon. Eller ett alternativ till de stora kedjorna, men i våran värld med schysst kvalitet, schyssta priser. Och ni använder själva epitetet snabbmat ändå när ni pratar om er själva. Ja, vi gick ut väldigt hårt med det, för vi ville liksom visa att, eller vi saknade schysst mat till schyssta priser och tyckte att det var snabbmat som var rubriken på det helt enkelt. Och det känns klockrent också. Ja, och så har vi med oss också Johan Jureskog. Vill du presentera dig? Oj, nu har vi inget ljud på Johan. Där. Där nu kommer du. Ja, hej. Johan Jureskog och jag driver lite olika restauranger då och lite andra varumärken. Väldigt engagerad i mina varumärken. Men mitt senaste tillskott är ju då en snabbmats. Man får väl kalla oss kedja idag. Vi är 8, innan årsskiftet är vi 11. Och sen kommer det nog att ligga på en 6-8 öppningar om året. Om det går bra. Man vet ju aldrig. Vi har gjort en både rolig och jävligt tuff resa här. Vi öppnade i Jureskogs i mars 2018 i Stockholm. En häftig resa har det varit. Och målet har väl varit att vi ska utmana jättarna på vägarna. Och det har vi gjort med en jättesuccé. Så jag är jätteglad och stolt över att vår resa börjar ta bättre vändning än vad vi har varit med. Men ni använder, det står ju om man kollar upp, står det ju så här, Sveriges långsammaste snabbmat. Vad betyder det? Ja, men om man jämför, för att det är väldigt många som, och det har vi haft väldigt problem med i storstäderna, att liksom, just att jag skulle göra en hamburgare så trodde man kanske att det skulle komma fjärilar i öronen när man skulle äta. Men en hamburgare är en hamburgare och vi jobbar med färskt kött från svensk mjölkko. Vi har både vegetariska alternativ, veganska alternativ och vi har ett jättestolt samarbete med Dalsbira gårdsmejeri som gör en jättehärlig grillost till oss. Försöker jobba eko så mycket vi kan när det gäller grönsaker. Vi har ekologisk kaffe, ekologisk mjölk, försöker att jobba mot noll plast. Det går inte att göra det 100% idag.
det är så intressant, jag tror Rune kan hålla med mig, att när man kommer då från restaurangbranschen och har varit kock och fokuserar på att ta hand om gäster i 2,5 timmar, att alla ska förstå vad man är och vad man står för innan de beställer i kassan. Det är en utmaning som heter duga. Och den har vi stått inför och är mitt uppe i. Det är superspännande. Sen är ju det, restaurang är ju logistik, men att servera snabbmat, och man tror att hamburgare är någonting som är, det är ju bara att slänga ut. Alltså, ska du steka en färsk hamburgare smashad som vi gör, vända dem i rakblad till 1500-2000 gäster om dagen, det är, då vill vi gärna säga också att vi är världens långsammaste snabbmat. Vi kommer aldrig vara lika snabba som jättarna. Det kommer aldrig gå om vi ska hålla det konceptet vi vill. Ja, då förstår jag. Men det är ju smart att nöta in då, att man får acceptera att det inte går riktigt lika fort som folk kanske är vana vid. Men nu har vi fått höra lite om ditt koncept. Vad sa du? Jag tänkte bara säga att liksom, vi tänker lite på framtiden också, när kanske det är elbilar, och då kommer Djurskogs kunna vara ett naturligt stopp med då en timme för att ladda bilen. Ja, okej. Okay. Ja, men då har vi fått höra lite mer om Djurskog, så kan vi hoppa tillbaka till dig, Rune, om du kan berätta lite mer om ert koncept. Vad går det ut på för någonting, så att man förstår hur ni jobbar med då det här som vi kallar för snabbmat? Vad är det som ingår för er del? Jag tänkte lägga till det här med att snabbmat har ingenting med hur lång tid man har bett om att laga maten. Snabbmat handlar ju om att det går ganska snabbt när man beställer den och när man äter den. Det är ju liksom, så det, alltså, många måltider tar ju en ganska lång tid att göra. Det är ju liksom inte bara i Sverige, runt i hela världen så kan man hitta mycket snabbmat som har tagit lite tid innan det serveras. Bara för att liksom förklara lite. Fabian, min son och jag, vår ingång är ju hela tiden. Okej, vi vill göra snabbmat. All mat vi gör, om det är fin mat, snabb mat eller färdig mat, ingången är ju att det ska vara närproducerat, det ska vara ekologiskt, det ska vara mycket grönt, mindre protein, 0% svinn. Och utifrån det sätter vi ihop en meny. Och tänker, var är vi någonstans i världen? Vart är det som är lokalt just det där vi är? Och då kom vi fram till vårt koncept som bygger på köttbullar, som är en minivariant på hamburgare kan man säga. Och fiskfrikadeller som vi äter mycket i Danmark, stekte sådana och stekte vegetariska frikadeller med olika tillbehör. Så hela menyn kan man säga är fast. Vi har ju upplägg som McDonald's, att man längtar efter en McDonald's. Hos oss kan man också kunna längta efter köttbullar. Men man vet aldrig vilket kött vi har använt, för det är det som finns för dagen. Ekologiskt och till ett schysst pris. Och likadant med alla grönsaker. Och så har vi byggt en meny som har både kall och varm mat. Men som ändras efter tillgång på råvaror och pris på råvaror. Men hur är det då att jobba med just ekologiskt och närproducerat? Jag tänker på när det gäller leverantörer, är det svårt att hitta det året runt? Nej, om man ska länge följa säsong och sådana där saker. Inte så länge man anpassar sig till det som finns. Absolut inte. Alltså, vi anser ju att det är den stora tillgång att råvarorna ändrar sig efter årstiderna. Mm. Och att det är en variation för vi som jobbar och för gästen som kommer att handla. Att det inte är samma hela tiden. Och kör man samma hela tiden, då blir det helt ohållbart för klimatet. Fordi, man måste anpassa efter tillgång på råvarorna. Årstiden. Men Johan, hur tänker du? För ni vill ju expandera mycket som du berättade här i början och bli fler och fler restauranger. Och just nu har ni väl en leverantör, till exempel kött och sådär. Och ni vill ha så mycket ekologiskt som möjligt. Finns det någon smärtgräns där för, alltså, hur ni kommer kunna tillgodose att ni håller liksom de här kraven ni har satt upp från början i takt med att det växer? Jo, men min stora samarbetspartner på kött är inte ekologisk. För där har vi då valt mjölkko. Vi vill ha gamla, härliga mjölkkor som då, nu när jag har jobbat med kött, jag har jobbat med kött hela delen av mitt liv, men jag har ju vikt mitt liv åt kött och kallar mig själv köttets riddare med att jag har pressat
hela branschen på spårbarhet. Jag vet inte om ni har varit på AG här där jag sitter nu, men där gör vi ju någonting unikt i världen där man verkligen får se, där vi går runt i matsalen och berättar hur djuret har levt. Nötkött är ju väldigt spännande, för det kan bete sig så himla olika på ålder, kön, ras och etc. Men framförallt hur djuret har levt och ätit. Men när det kommer till min hamburgerskedja då, så ju äldre ett djur blir, ju mer, nu generaliserar jag, så ju mer smak är i köttet. Och jag vill ha väldigt hög köttsmak i mina hamburgare. Så vi vill ha gammal svensk mjölkko. Och när man har räknat ut vad som har minst klimatpåverkan när det gäller nötkreatur, så är det ju faktiskt mjölkkon som står för det, eftersom den inte ens är född för att bli mat, utan hjälper oss under väldigt många år med att hålla naturen i schack, producera mjölk som blir sen blir ost och produkter och så vidare. Jag är väldigt stolt över att kunna och den affären är ju upplagd så att jag tror, utan att veta, att Scan har nog lagt in väldigt mycket pengar på oss när vi var små, och hoppas väl i sin tur att vi ska växa och kunna få den volym så att det även blir en ekonomisk vinning för deras sida. Superstolt över det här samarbetet. Magi. När det gäller brödet så har vi ett eget litet bageri i Årsta som producerar vårt bröd. Där är naturliga ingredienser, det är inte alla grejer är inte eko. Vi tycker det är väldigt, väldigt härligt, och det är självklart det här som Rune är inne på, att 0% svinn, det är ju någonting som jag har jobbat med, och jag tror att jag driver Rollkök och AG under, ja, Rollkök snart 20 år, framgångsrikt, och är ju att jag har varit väldigt, väldigt duktig och liksom lägga upp hela min meny på att man ska aldrig slänga någonting. Jag brukar jämt skämta och säga att det viktigaste med klimatfrågan, det är just det Rune säger, att man ska äta upp allt man tar för sig på tallriken. Allt du köper hem ska lagas mat på. Och det gäller kanske inte så mycket på restaurang, utan framförallt i hemmena. Men det är ju någonting självklart, eftersom det är ekonomi, alltså någonstans så driver du ju restaurang, och restaurang är ett företag, så det är superintresse på att man aldrig ska slänga saker och ting. Någon gång här så kommer väl vårt lilla bageri bli för litet. Just nu är det väl ungefär 1 miljon, ligger vi på 1 miljon bröd om året. Så vi kommer behöva bygga ett större bageri, och då kommer vi naturligtvis titta på att det ska vara så energismart och så vidare, så det harmoniserar med våra klimathus ute på vägarna. Men det här är ett ständigt pågående arbete. Vi började någonstans, och jag tror man aldrig får vila på hanen och känna sig bekväm. Och vi har ändrat väldigt mycket i vårt koncept och vår meny hela tiden. Vi har kampanjbörjare, vi kommer nog förmodligen köra det. Ja, det finaste köttet man kan ha här så småningom också, som en kampanjbörjare, där vi kommer köra vilt som en kampanj. Superspännande. Det finns ju, det som är problem med svenskt vilt har ju varit att det finns ingen sortering, det finns ingen som tar i det, vem ringer man? Men det är ett arbete som pågår just nu, och där de har tänkt till riktigt ordentligt, och att det blir i stort sett en aktör på den delen. Nej, men det är jättekul att vara delaktig i allt, så har jag svarat på frågan. Nej, men precis. Nej, men som du säger, det var ju att förstå hur man kan, alltså, för just om man pratar om ett koncept som ska växa och bli stort, vilket ofta kanske ligger i linje med många som, när man ser snabbmat och man har kedjor, att man ska kunna, om man har ställt vissa krav på de här råvarorna vill vi ha, att man då kan fortsätta växa och ändå bibehålla de höga kraven. Men det verkar som att ni har någon slags plan för att göra det. Så att du svarar väl på frågan. Nej, men det är väl klart att, mitt stora arbete var ju kanske det året innan vi öppnade, där jag liksom har tänkt till hur ska vi göra, hur ska vi brottas med de stora? Då måste man ju tänka till och binda upp en. För problemet, alltså
det som är så fint med Jureskogs, det är, och jag jobbade ett tag med McDonald's också, och McDonald's i all ära, superproffsigt företag, det är ju att få skola in ungdomar på 16 år in i arbetsvärlden. Och det är det stora målet vi har, att jobba med ungdomar som då jobbar deltid eller också kanske tycker att det är så kul så att de har de som vill kommer kanske i sin tur kunna ta hand om både en restaurang själv om de vill stanna i vårt företag eller distriktschef eller vad som helst. Alltså, det är superspännande att jobba med yngre människor som kanske inte ens är skolade. Det här är första gången de tjänar pengar, de tar i saker och ting, och se dem gå från ingenting till någonting, det är ju magi. Alltså. Men Johan, får jag fråga dig, vad heter det? Skulle du påstå att ni är en hållbar restaurangkedja? Där väntade jag lite för länge på svaret, men absolut, det finns fortfarande väldigt mycket vi skulle kunna bli bättre på, göra mer, men ja, det tycker jag att vi är. Det tycker jag. Sen är det kontroversiellt idag med kött, men fortfarande så tycker jag, snart får det väl inte någonting annat än en hamburgare kallas med någonting med nötkött i, eftersom EU-regler och så vidare. Så jag brinner för kött, och det är väl självklart att kött ska vara det i fokuset som vi huvudsakligen serverar. Men vi ska ha rätt kött och vi ska ha färskt kött. Jag är superstolt. Men om jag förstod det rätt bara med köttet. Det kommer från just nu från en och samma gård. Var det så det var? Mm. Och där vet ni att de har gått ut och betat. Nej. Utan det här kommer från Linköping. Och det är Skans största slakteri. Och där skulle jag har hört olika siffror. Men jag säger att hälften av allt nötkött i Sverige slaktas där. Och då vill vi ha på vår specifikation att vi vill ha gamla mjölkkor i våran färs. Så jag brukar säga så här romantiskt att jag som är då köttets riddare tar hand om de ädla detaljerna på AG. De udda detaljerna på rollkök. Min Big Mac är ju min signaturrätt, jag vet inte om ni har ätit den. Det har alltid varit sedan 2001 när jag satte min fot på rollkök för första gången, och den är fortfarande kvar. Och det är mina oxkinder. Och där jobbar vi väldigt mycket med inälver, udda detaljer. Och sen resten av kossan gör jag hamburgare på. Det är viktigt att man tar tillvara på hela djurkroppen, och det är någonting vi måste, Rune och jag och alla andra, propagera för, att vi slaktar vi någonting så ska vi äta upp allting. Finns inget godare än svansen, tungan, alltså njure, lever, men kan ni, magi. Kan ni som köpare, som du sa, nu berättade du att det är en väldigt stor enhet där det här händer. Men kan ni spåra, alltså, för ni har ju satt upp ett krav till exempel om det här med mjölkkor. Men kan ni veta någonting mer om hur de har levt innan? Alltså spåra deras liv eller få reda på att men vi vill ha mjölkkor som har varit ute och betat just för att bidra till öppna landskap. Eller hur mycket bakåt i kedjan kan ni veta? Liksom? Ja, jag ser ju de mjölkkorna som kommer hem på AG. Där vi kan spåra ner till vad djuret har hetat. Men det går ju inte riktigt om vi har då, låt oss säga nu när vi stänger 2022, 20 enheter då som i sin tur serverar i juli här på våra enheter. Och då ska jag säga att det var under corona, så gick väl inte fyra av dem speciellt bra här, de två i Stockholm, Lund och i Göteborg. Fyra enheter, vi serverade 120 000 burgare på en månad. Det kan vi inte skriva att just den här djuret kommer från, det går inte. Den logistiken kommer aldrig att funka. Nej. Men i sin tur så är jag i alla fall en gång om året och tittar i slakterierna. Jag följer upp här på AG att de ryggarna vi får hem här har vi full spårbarhet. Så Scan gör ett jättejobb för oss, och de kommer aldrig tulla på kvalitet. De är jävligt duktiga.
Apropå... I sin tur så har jag då sett till att bönderna som förra åren knappt fick betalt för mjölkko har börjat få bra betalt för mjölkko, eller bättre i alla fall. Idag, när jag började med AG för 12 år sedan, då frågade man inte ens. Man ringde in och sa så här, hej, kan jag få en antikott? Den ska vara stenhård, tack. Och frågade inte var den kom, och så kom den på menyn. Idag har ju vi 20-30 olika kvaliteter av nötkött presenterat på menyn, där vi hyllar de olika typerna av djuren, hur då mjölkko är, om det är bifrostdjur, om det är koldratsuppfött eller om det är gräsuppfött. Så, och idag har jag ju också på mitt eget varumärke Johan Djurskog Selection som första ute i handeln mjölkko, svensk mjölkko till försäljning på både ICA, Coop, Citygross och Mathem. Just det. Jag ska släppa in, jag har lite frågor till Rune också. Nu är du kvar? Sorry Rune. Hoppas Rune är kvar. Jag har två frågor, en här till dig Rune. Jag undrar hur ni ser på alltså storlek och så, expansion. Har ni någon intresse av att bli fler restauranger, mer koncept, eller är ni nöjda som det är? Nummer två, hur jobbar ni med priser? För jag pratade här i inledningen om att snabbmat är något som många förknippar med, att det ska vara relativt billigt. Men samtidigt jobbar ni då med det här helt ekologiska och närproducerade. Hur pass priskänsliga är kunderna och hur mycket måste ni liksom gå upp i pris för att kunna hålla er idé vid liv? Alltså, första frågan, vi är en dröm om att bli väldigt stora, även utomlands såklart. Vi vill få volym, vi älskar volym. Förut var det en liten restaurang jag drev, nu är det spännande med volym. Och vi har en stark övertygelse om det vi jobbar med är otroligt viktigt för hela världen. Mm. Inte bara för lille Carl von Hansen. Vi tror ju och vill visa och inspirera till hur man kan jobba på en hållbar framtid. Mm. Och vi som är utbildade med mat, vi vill ta det ansvar. Vi tycker att man ska ta det ansvar. Så ska konsumenten kunna lita på att så här ska man tänka. Och så ska vi se till att laga supergod mat såklart, så de kommer tillbaka också. Vi vill ha volym. Vi vill ha många ställen. Vi vill öppna på många ställen. För att det ska bli bra för producenterna, så de kan börja odla ekologiskt. För konsumenterna, så de kan få jävligt schysst mat. Och för att personalen, bland annat alla ungdomar, kan få bra jobb där de lär sig bra saker som de kan ta med sig i framtiden. Så vi ska absolut växa. Och vi behöver hjälp med det. Vi känner oss lite för ensamma inom branschen. För det vi gör är annorlunda än de övriga gör. Mm. Och det kräver då att kunden är intresserad av det. Johanna och jag har väldigt olika ingång i hur vi tänker. Folk älskar hamburgare. Och det är helt fantastiskt gott. Ibland, såklart. Mm. Det är något man känner igen och det är lätt att sälja. Det vi gör, det är att just för tillfället i alla fall i denna sätt att tänka mat. Mm. Även om det är rätt naturligt i min värld. Och det kräver sin gäst. Mm. Jag frågar en sak. För kolla, om man kollar på... Johan, jag vet inte hur du ser det med så här köttkonsumtion i allmänhet. Om du är med på det här att man i allmänhet behöver äta mindre kött för klimatet. Vad tänker du om de frågorna när du är köttriddare? Tillbaka till Rune. Jag tycker visst att vi jobbar för samma sak, Rune. Jag vill ju skapa en kedja som gör supergoda hamburgare. Jag sa inte att vi inte jobbar för samma sak, men vi jobbar med olika ingångar. Absolut, det gör vi. Sen så vill jag bara säga att liksom, om du jämför oss med jättarna så gör ju vi så mycket mer rätt än vad jag tycker de gör. Jag tycker att vi är framtiden.
framtidens börjarprojekt, medan det går att säkert, de kollar, och det här är ju jättekul, för att jag menar, pressar jag fram det jag håller på med nu, så kommer ju de också vara tvungna att förbättra sig. För jag menar, det där är ju en miljardföretag, internationella, etc. Så jag tycker att det är jättespännande att vara underdoggen och se vad de kommer upp med det här också. Sen är jag menar, det som du säger, är det mycket godare hos mig? Ja, men alltså, jag kan njuta av en Big Mac, det har jag inga problem med. Men det är i alla fall det jag vill att folk ska känna, det är att när de äter en hamburgare hos mig, så gör de i alla fall inte så mycket miljöskada. Och att vi har då papper i stort sett i allt, istället för plast. Etcetera. Vad frågan här? Min fråga var så här, man måste äta mindre kött för klimatets skull. Mm. Och att vi måste... 100%. Ja, för bara fråga, bara så här, en personlig fråga. Hur mycket kött käkar du i veckan? Jag käkar en hel del kött. Jag älskar kött. Jag brinner för att för långkok. Senast igår så var jag hemma hos mamma och laga dillkött på lambog. Alltså det var så jäkla gott. Och ja, det är svårt att säga hur mycket kött jag äter. Men jag försöker äta själv med ansvar. Och vissa dagar i veckan så äter Paulina och min fru och jag och mina barn bara grönsaker. Jag älskar grönsaker. Mm. Jag mår ganska bra av att äta just kött och en stor härlig sallad. Så fungerar min mage, och jag mår bra och försöker hålla mig ifrån kolhydrater så gott det går. Jag gick inte igår var jag tvungen att käka. Jag var inne och i en affär och såg de där sura Ferrari-bilarna, så då var det en Ferrari-bila på sig. Det var lite riktigt. Men alltså, jag vill bara vara människa liksom. Ja. Jag kämpar för att vi ska öka, att kött ska bli en lyxprodukt. För så måste vi, man ska inte äta kött varje dag. Man ska äta bättre kött, vilket gör att i sin tur att man kan få mer betalt för köttet. Bönderna får tjäna mer pengar, och med det så kommer de skapa bättre kvalitet. Alltså, de måste ju möta efterfrågan för kvalitetskött. Och det tycker jag att det är på god väg. Men det kommer inte hända någonting om inte vi konsumenter förändras. Jag tycker seriöst att det borde på regeringsnivå funderas på hur vi skapar kvalitet i det här landet. För alla svenskar tror att vi håller på med kvalitet. Det gör vi inte. Inte i massan. Det som vi måste göra, det är att sluta köra lockpriser på saker och ting som har haft ett hjärta. Även om Rune kanske tror att grönsaker har ett hjärta, så har de ju säkert det. Men ni förstår vad jag menar. En kyckling kan inte kosta 29,90. Det är vårat fel. Men märker ni på era, som jag sa, frågade innan då med priser, hur märker ni av det här på era ställen? Alltså, hur känsligt är det för gäster? För att om man ska ha bra råvaror, då måste man väl kunna gå upp lite i pris. Märker ni av... Alltså, måste ni kommunicera ännu mer och förklara? Alltså, hur jobbar man? Ja, som vi sa, restauranger är ju företag som ska gå runt, och då kommer priset vara en del av det. Så hur jobbar ni då med just priset? Ja, men förlåt Rune, jag tar den här först och så får du sen. Alltså, vi kan sälja hur dyrt kött som helst. Om vi har då förädlat den på något speciellt sätt. Men framför allt är det ju storytelling om att Rosa... kommer här från, hon var 4 år, hon hade fått 2 kullar eller 2 kalvar etc. etc. Alltså, det gör ju att det blir en hyllning på ett helt annat sätt, och då går det ju att sätta högre pris, men allting med våra priser är ju då satt vad vi har betalat för dem, och jag betalar gärna mycket pengar för kött, det är inga konstigheter, för det går att sälja. Så ni märker, men det ska ju vara bra, Rune. Så gästerna är beredda att betala lite mer då, helt enkelt? Inga problem. Inga problem. I alla fall inte här på AG. Okej, och Rune, hur ser det ut för er med just prissättning och så? Vad är gäster beredda att betala
bättre mat? Ja, det tycker jag väl absolut. Men nu har vi ju en grundidé i att vi vill visa på att det går att göra schysst mat till schyssta priser och att det ska inte vara sägs exklusivt på det sättet. Där har vi ju skapat en meny där vi kan ändra råvarorna. Så vi är inte beroende av att om det ska vara tomat i varje dag i samma måltid. Vi kan liksom ta något annat istället som är mer kostnadseffektivt. Vi har ju den möjligheten eftersom vi jobbar med en meny där råvarorna ändrar sig. Ja, men om man kollar... Jag ska bara lägga till att Johan har gjort ett fantastiskt arbete när det gäller kött och köttets utveckling i Sverige. Mm. Det är liksom ingen snack om saken och jag är helt övertygad om att du kommer att fortsätta med det, Johan, och plötsligt en dag är allt ekologiskt, allt kött. Och det är fantastiskt roligt att gå på dina restauranger, de är jävligt bra. Jag tycker det är otroligt viktigt att vi använder och stöttar bra människor, bra produkter, bra produktion i allt vi gör. Så när vi köper hem läsk så kan vi inte köpa Coca-Cola. Det går inte. Alla vet att det är skit och det är ett skitföretag. Stöttar vi det, då fortsätter de att producera. Så då köper vi från ett nytt företag som precis har kommit till Stockholm som heter Törst, som är superbra. Det gäller allt vi gör. Vi måste förstå att vi gör val när vi köper och stöttar grejer. Mm. Och det kommer att fortsätta om inte vi ändrar vår beslut och gör bra vurderingar. Alltså det är det som kan bli ändringen i framtiden är att vi tänker till när vi tar ett beslut. Vill vi stödja det här företaget, då ser vi till att det är kvar. Mm. Eller, och då har det ju visat sig i alla tider att det är de små som är framtidens ambassadörer. Det gäller ju inte bara mat, det gäller alla sorts produktioner. De kämpar stenhårt, små bönder där ute. Det är de vi ska stötta. Det är de som har idéerna på hur vi kan göra en schysst omställning. Hur vi ska tänka. Alla mina producenter, de har lärt mig hur jag ska tänka. Att jag jobbar när jag producerar ekologiskt. Det har jag dem att tacka för. Men Rune, om du vill växa och bli större som du sa. Kommer det finnas då tillräckligt med sådana producenter så att ni kan liksom fylla fler ställen med de typer av råvaror ni vill ha? Det är klart, för då ställer de om de andra. Mm. De kommer att producera ekologiskt om vi frågar efter det. Problemet är att vi inte har gjort det. Då har de försvunnit och nu ska vi återskapa dem och ge dem tilltron. När vi beställer 1000 kilo potatis eller vad vi beställer åt gången, då blir de glada. Det blir stora mängder. Nästa, så frågar de nästa år, kan vi börja producera ännu mer? Vi började med kyckling här för ett tag sedan. Innan covid var det, och då var det finns ju knappt en ekologisk kycklingproducent i Sverige. Och plötsligt så hade de för lite kött, för vi beställde ganska stora mängder, eftersom vi också gör färdig mat till SJ och så. Så det kommer att finnas, det kanske blir stopp i en övergång innan de hinner ställa om. Men så är det ju med all omställning. Det får vi bara ha tålamod och respekt för. Det kommer att finnas. Får jag ställa en fråga nu? Om man kollar från, för bägge ni två är ju väldigt ändå framåt i det ni gör. Men om man kollar på snabbmaten i stort, de här riktigt stora kedjorna. Men vi säger McDonald's, Max, sushi-ställen, pizzaställen och sånt. Det är ju inte en superhållbar och hälsosam meny de har. Vilket ansvar tycker ni att de har att ställa om till att servera bättre mat både för människan och planetens hälsa? Eller jag upplever att det man håller på med, det man har som yrke, det ska man leverera på högsta nivå. Så att de som anlitar i ska kunna lida på att man gör schyssta grejer. Alltså, köper man kläder så ska man kunna lita på att de inte är producerade på ett taskigt sätt och så vidare. Och, så vidare. Inte smutsande. Och att det är schyssta arbetsvillkor. Och likadan när det gäller mat. Vi som håller på med mat, vi har ett ansvar. Självklart. Kunden ska kunna lita på oss. Och den snabbmat som serveras där ute, den är helt bedrövlig.
Så hur det får man fler att ta det ansvaret då? För det... Ja, hur får man bukt med problemet? Vad gör vi för att det ska minska istället för att öka? Politisk styrmedel. Johan, håller du med? Vad sa du sista där, Rune? Politiska styrmedel, vi måste få politiska... Ja, det är 100% politikerna måste styra oss för det här. Det är deras jobb. Ja, nej, men jag tycker väl så här att i allting jag gör, varumärken, som jag gör i Johan Jureskog Selection, gör lite bättre, lite... Det gör ju att de aktörerna som har skit i sina saker, som Rune säger då, gör ju att de måste ju förändra sig. Likaså att Jureskogs kämpar på, och där vi har förändrat vårt, eller sättet att jobba, kunna växa, även om vi då 20-30% dyrare, att se till att människor kommer till oss istället, så gör ju att de kommer också då i sin tur försöka förändra sig, även om det är ett otroligt stora företag. Eftersom jag har lite insikt i hur till exempel McDonald's jobbar, så är det är en galen fabrik alltså. Och det var jätteintressant att jobba med dem och se hur de jobbar. Och nej, men det är politiska beslut som måste se till att saker och ting ändras. Det är en väldigt stor fråga du frågar, Olga. Men vi måste ju våga diskutera den och för att absolut, gå framåt. Alltså, ja. Jag hade en konkret fråga kopplat till det här, bara för att jag tog del av så här en undersökning som gjordes av Sveriges konsumenter. Då visar att 8 av 10 konsumenter vill ha bättre information om vad råvaror har för ursprung när de äter ute. Men om vi pratar om många kedjor och snabba ställen i Sverige, så är det ju, finns inte den informationen. Och om man frågar så är man ju nästan så här jobbig eller konstig. Men då, vad är det som saknas då? Varför är det inte vanligt att man faktiskt förklarar var råvaror kommer ifrån? Är det då att, skulle det behövas vara att det politiskt bestäms att nu måste alla ställen redovisa? Eller ska det vara att krögare själva ska ha den viljan att redovisa? Alltså, jag tänker på, från vilket håll ska en sån här förändring börja? Ja, men alltså den har redan börjat, Rebecka. Och det gör hälsovårdsmyndigheten idag när de kommer runt till olika ställen, vilket är, de kan vara rätt jobbiga. Men just i det här fallet så gynnar det seriösa krögare som jag och Rune. De går igenom, det första de gör är att gå igenom menyn. Och står det någonting på menyn, till exempel parmesan eller parmigiano, Reggiano, då vill de ha in följesedlar på det. Så då tittar de idag att vi har verkligen köpt hem riktig parmesan, eller om det står att morötterna är från Ryftes på Gotland. Du måste ha alla följesedlar redo för din meny, vilket gör att du kan inte skriva saker och ting på menyerna idag som gör att som du inte kan redovisa för. Och det i sin tur tror jag att liksom, de stora kedjorna, McDonald's, de har ju den där informationen, men var deras kött kommer ifrån, eller för den delen, så Max skylt är att de har svenskt nötkött. Sen är det inte bara nötkött i deras färs. Men jag tror att det problemet som vi har stått inför, det är ju att vi var väldigt så här... För mig var det självklart att berätta öppet vad vi hade för råvaror. På ett väldigt, tycker jag, pedagogiskt sätt. Men folk bryr sig inte. Det är väl det jag kan säga. Speciellt det med att på en vanlig restaurang har du 2,5 timme och entusiasmera dina gäster för att visa vad du har för råvaror. Medan det är på snabbmaten och hur det är uppbyggt idag, så går man bara in och beställer och vill ha snygga bilder på saker och ting. Mer än vad som är i. Jaha, så du upplever att gästerna inte
bryr sig då om att ni berättar var det kommer ifrån, men du känner inte av en respons att det är jätteintressant att veta då? Är det så du... Nej, och just att det har varit väldigt, väldigt svårt att få folk 30 sekunder i kassan att det är svensk mjölkko och utan det är mera de frågorna vi får. Det är så här, ja, den här burgaren kostar så mycket, men man kan ju få en cheeseburgare för 13 kronor på McDonald's. Hur kommer det sig? Alltså, det är fortfarande vad medvetenheten är i typ Stockholm, Göteborg och Malmö och de andra storstäderna. Det är det inte ute i landet, utan det är väldigt, väldigt fokuserat på vad saker och ting kostar och inte vad kvalitet är. Rune, hur ser du på det? Eller hur, nu har ju inte ni kanske så mycket ställen då utanför storstäder. Som det ser ut just nu, jag tänker få intresse, bryr sig era gäster om? Ja, det tycker jag. Men jag kan inte alltid säga att de är ute efter att det ska vara, att de frågar om det är ekologiskt. De kommer väl, först och främst tänker jag på att de gillar det. Sen har vi ju självklart många som kommer, för det är ekologiskt och närproducerat. De gillar hela grundtänket liksom, och mycket grönt. Så, jag tycker i stort sett att det, vi har ju fantastiska kunder. Det är väldigt sällan att det liksom är något som... Jag kan uppleva som Johan också ibland, att folk inte har tid eller inte bryr sig. Men i stort är det väldigt engagerad publik vi har som gillar det vi håller på med. Men jag skulle vilja... Förlåt Rune, men du är ju verkligen en förgrundsfigur i det här the movement som är just nu och framförallt har varit under de senaste 3 åren, så är du har ju din följarskara som förstår vad du är. Ja, men så är det väldigt stort. Sen har vi ju också en stor utmaning. Vi är på SJs bistro och då går vem som helst in och äter. Och jag har stått där ibland när jag åker med SJ och folk väljer ändå inte vår mat. Och då har jag stått på det. Du blir skitförbannad. så väljer de ändå en. Så jag kan förstå hur du upplever det, hur du känner det. Men jag skulle vilja bara gå tillbaka till politiska styrmedel. Ja. Okay. För det Johan och några andra och vi också skriver ut på producenter och råvaror och sådär. Men det är ju ingen, det gör vi ju bara för vi tycker om det och vi är stolta över det. Men det är ju fåtal som gör det. Man behöver inte göra det. Och miljö och hälsa kollar inte om man inte gör det. Så vi behöver ju höja nivån. Problemet är ju att mycket folk går in i branschen utan kunskap. Och de håller sig bara till regelverket. De gör inte mer. Och regelverket är så lågt idag så det går att producera väldigt konstig mat. Mm. Det går ju att göra det mesta på ett konstgjort sätt. Och det är det vi ser i resultatet av idag. Så regelverket är alldeles för lågt. Mm. Och vi som försöker att göra kvalitet, inklusive Johan, vi skulle ju ha det väldigt lätt även om regelverket blir mycket tuffare, för vi gör redan mycket av det som de i så fall kommer att kräva. Mm. Och det måste till. Liksom, och det ska... Men kan vi hoppas på, alltså, jag vet inte om ni vet det, men kan vi hoppas på ett tuffare regelverk då? För om vi har en önskan att vi ska ha fler hållbara snabbmatsrestauranger till exempel med full transparens vad gäller råvaror och så vidare, att det är ambitionen. Du och Olga ska fixa det. Ja, det är lugnt. Vi är på väg. Det är fantastiska. Det är det här som behövs. Det är det här drivet, alltså kraften i att vilja förändra. Och att vi har ett gemensamt syn på hur vi vill förändra. Vad är det vi ser framför oss längst fram? Och att vi hjälps åt. Mm. Och vi är för få idag som gör det här. Och då blir det ingenting. Vi måste vara många, många fler som tillsammans har samma grundvision. Då ändrar vi på det. Mm. Men är det liksom ett nationellt styrdokument vi är ute efter? Jag får fylla i där för Rune, för det är helt rätt det han håller på med, eller det han menar. Men nu försvann jag här, nu är jag med. Mm. Det är ju så att jag tycker till och med att det skulle behövas, idag precis som du var inne på Rune, att
idag kan vem som helst gå och bli krögare eller skapa koncept eller sådär. Någonstans måste du ju dit ett körkort på ja. du kan ju döda människor om du inte har koll på hygien eller nedkylning eller hur man behandlar råvaror. Och det finns inte idag. Liksom. Det är faktiskt ett skämt. Och Rune har helt rätt. Självklart så står det bara morötter, så är det ingen som frågar vad det är för morötter. Och står det inte bara... alltså jag var med i Kalla fakta här för ett tag sedan och då fick jag ta... Alltså mörkertalet på kött som kommer in i det här landet är helt galet. Som då smugglas in och kommer ut då någonstans. Det är galet. Nu har vår tid rinner ut, men är det någon som känner att de sitter på något viktigt som de vill? Det ser ut som Olga. Eller jag vill veta vad det är för dokument vi vill ha. Vad ska vi skaffa? Jag kan skriva ihop det. Ja. Men är det ett nationellt styrdokument från toppolitiker, eller? Jag tror på det. Ja. Mm. Ja, är det där vi, om ingen annan känner att de måste inflika något mer, så kanske det är där vi ändå landar då. Precis som första panelen. Mm. Då är vi tillbaka igen på politiken. Jag har ett litet tillägg om jag får säga det. Absolut. Ett styrdokument kommer att ta ett tag innan alla är överens och politikerna vågar inte sätta ner foten, för så stör de stora företag. Jag skulle se en bonus till de som jobbar just, att det skapas ett regelverk. Krav har idag ett regelverk där man kan ta ett, två eller tredje nivån, allt efter hur mycket ekologiskt man har. Man skulle kunna göra något liknande, staten skulle kunna göra något liknande. Där man är på nivå 1 och då får man någon sorts bonus ekonomiskt, eller 2 eller 3. Om man jobbar just, precis som man köper en elbil, så kan man få skattelättnad hur det ligger till. Och där tror jag man oerhört snabbt skulle kunna få ganska många som ville åt de här pengarna och som kunde ställa upp och som kunde bli liksom, säg, första ledet till en just omställning. Tack så mycket för det. Bra idé. Då... Tack så hemskt mycket idag. Jättefint jobb ni gör och det var kul att få vara med. Tack. Tack för att ni kom, Johan och Rune, och vi avrundar det här helt enkelt. Då har vi ännu mer att tänka på. Vi säger tack och hej så länge. Hej. Ciao.